det räcker, Jocke. One of our friends want to join. You can't because we are already four players. Fucking shit. Oh, Karla. What the fuck? Det där är anledningen till att man filmar. Det där är ett perfekt sak. Karma Hunter. Karma Hunter igen. Men what the fuck are you doing? Fucking moron. Jag tror det är kul. Fucking idiot. You guys suck. Everybody in.